en bara måla. Okej. Ja, det är jag precis. Där. Ja, men var i vilken position? Inte mitt fält. Lite luktrensa magen. Alltså du behöver inte ta bort så extremt. Nej, allt, men ja. Ja, det är inte så att jag bara yes, vi behåller det. Nej. Gustav, finns det kvar fotboll med damerna? Ja, men det har väl varit lite sek för dem nu. De spelar ju, ja, de spelar i division 1. Men det var ju på året att de höll på att åka ur det också förra året. Ja. Så de har ju tappat allting nästan. Ja. Tyvärr. Men jag hoppas det kan bli... Det är kvarsvedet som tar allt. Ja. Jajamän, mitt gamla lag. Jag fattar inte om jag spelar i kvarsvedet. Bitch. Här är det en halva. Jag vill ha klyftvis. Åh, herregud. Jag skojar, jag tar den. Ta med, ja, tack. Malmö, ska värva någon målvakt? 1,90 lång afghansk. Ja, men du, det är väl White. Ja. Hon har spelat i Umeå. Hon är väl ännu längre, 1,94 tror jag. Ja, det är. I värsta matningen. Ja, hon är gigantisk. Jag är liksom 1,80 och jag känner mig pyttelite bredvid henne. Vart hon spelar innan jag känner igen namn nu? Umeå Södra. Mm. Jag var inte med där borta, men hemma var jag med. Men hon är inte, men jag kommer inte ihåg spelare. Hon släpper skitmycket returer tycker jag. Hon är dålig i grepp liksom. Men Johanna, jag kan ta hela. Hon har bra reflexer, men just grepp. Ja. Ja, ja. Jag tror att det bra, kommer att få bra år i år. Hon hade tungt år för det. Är det honom? Står Emilia där nu? Bra Fille! Bra Fille! Emilia maskar till hörna. Bra Fille! Åttan tycker jag, eller hur? Jag ska tydligen göra ett Instagram-konto åt Kubik. Just det, då sa jag att man skulle skriva
sitta med vikingahjälmar allihop. Bra. Skitbra. Går vi, Rika? Så där, ja, fan vad bra. Riktigt bra spel. Instruktör. Ja, precis. Kunnig liksom. Det är Bogi som sitter här. Vem? Det är tre. Nej, det här är Vika. Ja, det är tre. Ja, är hon med hon bor? Nej, det är hon inte. Hamnar du i Kvick? Skola? Nej, Therese är tränaren. Hon har spelat i mitt lag, Gustavs. Så nu blev tränare här, så ringde hon och frågade om jag ville komma hit. Du jobbar där på skolan? Nu pluggar jag här. Ja, du gör det? Ja, jag började i höstas då. Men jag flyttade hit till förra säsongen. Så jag... Du var skadad förra året? Ja. Ja, men tiden går jävligt stekt. Det har bara gått 10 minuter. Thank you.
kul att jag tog med mig kaffe och David tog allt. Gjorde han det? Ja, men då användes det. Tappa ut det. Oj. Jag ska bara se om jag menar. Det är så jobbigt när man inte ser vad bollen är. Ja. Fortfarande gruppen. Den är ju asliten på den här skärmen också. Årets minsta. Där måste alla gå. Då har vi dem. Sandra, kan jag få min jacka? Ja, det är den. Ja, nu vart det kall istället, så nu är det nog fel. Tack.
har det gått en kvart. Snacka Erika, snacka Erika. Om du tar ur den till mig. Jag är så inne i mitt jobb. Tack så mycket. Alltså det känns som att vi har sjukt mycket boll, men vi skapar inte. Nu har vi spelat i 19 minuter. Kan man lite tid? Men avvakta! Känsla domar. Alltså det är verkligen hat. Det var kul, vi mötte ju Malbacken för 2 år sedan kubik. Och då var det vi oavgjort i båda. Så det är jävligt kul. Det blir ju typ alltid oavgjort i derbyn. Då till morgon är 30 poäng. Ja. Eller så vinner det ena laget en gång eller andra. Så blir det alltid mellan oss och kanske det blir. En vinner på, en vinner på. Nej.
Alltså Emilia, din jävel. Alltså hon är ju så reflex, det där. Alltså ja, hon är så jävla vass. Alltså det är så här, man tänker så här, ja nu har jag lagt in den vid stolpen, det blir mål. Ja. Nej, då är hon där. Det är helt sjukt. Kör vi kubik! Bra jobb, Hanna! Jag har ont nästan. Jag har ont bättre. Är det klart än detta? Jag tror att hon har rutin här faktiskt. Jag vill inte säga om det. Maria gjorde en riktigt bra säsong. Hon har fått goda saker. Jag tycker att det är lite. Han tycker jag. Det är väl det här. Jag tror hon jobbar ganska mycket med det. Hon vet ju om det själv. Svårt också om man blir äldre. Det är bättre. Bra! Det är skönt att vi har liksom att det kommer en liksom. Ja, verkligen. Bra, Erika! Bra jobb, Erika! Jag är till 8 med backen där i. Yes. Vi kan få lite följare där. Så kanske vi kan få... Kanske man kan hitta på lite tid. Vi gör lite följare för att vi har ett bra tid. Här får vi inte vara på den ju. Bra Hanna! Bra Hanna! Det är så roligt att många tränare de säger så här svaga sidor med Hanna. Tänker de att det ska bli huvudspel för att de är så liten. Det är det verkligen inte. Det är jävla bra att de inte kom in i nästan alla dueller. Mm. Ja, det blir så. Vad sa du? 80. Mycket ett. Mm. Nu har det gått 25 av andra. Det var ju Dalalaget. Ja, det var det. Vi vann ju SM-guld med Dalalaget. Nej. Jo. Fela kuppen här. Jaha. Ja. Den bästa den årskullen är en gångsansvar. Nej. Många la ner. Det var ju typ jag och
Vad var det mer? Från båda. Jo, Otilia och Lisa som kom till landslaget var med ett tag. Ja. Men det är väl typ bara jag och Elin och Hanna nummer... Vad är Hanna då? Nummer 17. Hon är lilla, mörka. Ja. Vi var ju med allihopa i 91-ernas dallag. Så det är väl vi som spelar högst upp. Så det är ingen i allsvenskan faktiskt. Det är många som blandar. Tyvärr. Men ni är gamla. Ja! En gillen i killen. Ja. Inte det eller nej. Jag tror att killen är lite gammal. Ja, faktiskt. Bra. Vem helst? Jag. Nej, för fan. Nej, ska. Fick inte jag vara med i räkningarna? Vad sa mig och Hanna? Förstod det. Två dagar äldre. Gå, Mia, våga! Skålis! Mycket bra! Man behöver inte ens kolla när man vet att Skålis kommer. Det är skitbra. Det har gått 28,5. När vi väl kliver, då måste alla, alltså att vi bestämmer hur vi gör. Mm. Där var det asbra, där bestämde de sig bara och så... Kvarten kvar.
bra att jag kollar. Men det går sakta. Jag tycker det går. Första gick skitfort, så nu bara... Vi måste verkligen börja skapa lite. Vi skapar ingenting. Vi kommer bara i boll också. Bara byter boll. Alternativ. Våga. Bra. Jättebra tänkt. Fan vad bra. Riktigt bra tänkt där. Kvar. Vinner den eller blått? Melissa! Ja! Våga. En jävla tuff brud. En tuff brud med livsförfattning. Vad det lät då? Bra. Spela ut. Bra.
gå och visa där att hon ska ha sin fårvakt. Passa nu. Det så går djupt lätt. Mm. Ja. För det blir jävligt förvirrande i backlinjen när en mittfältare kommer. Det blir en person mer. Mm. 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 Elsa är ganska villig att gå djupt. Hon har inte haft en lilla som en sån där. Bra tänkt. Simfile! Okej. Okay. Det är lite nu. Det är de bara tänkte att de skulle testa Karin. Så de... Karin. Karin. Det är svart. Det är benhårt. Bra Emilia. Vad har vi för tid klockan? 38. Kolla mitt finger, det typ dog igår, så det är svart. Men gud, vad hände igår? Nej, ja, igår, jag fick ont i det, så jag tror det är någon blodkärl som sprack eller något. Alltså mina fingrar, du vet, de är ju helt gula annars. Ja. Nu var det helt svart liksom. Går vi in på sista 5 minuterna? Ja. Just det, ska vi kommentera? För att vi inte ska missa någon lektion. Det
träffa mina gamla elever i helgen som jag hade. De var lite sexor och små liksom. Nu var de så märkta. Det är 18 år i helgen. Jag tänkte att jag vill göra det. Det är kul. Gå Fille! Det är synd.
Du är Asken, tycker jag. Du är 91 år då också. Jag, ja. Vad säger David lite, tänkte jag. Thank you.